välkommen till dagens lucka i julkalendern. Idag ska det handla om familjen Bernadotte och Djurgårdens idrottsförening. Vi står framför slottet och jag har faktiskt gått högvakten där. Och det vill jag briljera lite med. Så därför över till vår flygande reporter. Nu står jag här vid post nummer 5. Och den posten hade jag när jag gjorde lumpen 1972. Och då ska jag ta den så kallade postinstruktionen med denna trevliga soldat. Och den går så här. Jag postnummer 5, jag bevakar, nu ska vi se. Norra slottsvalvet, slottets norra fasad samt de stora uppfarterna i Lejonbacken. Stämmer det? Ja, jag hade rätt, jag kom ihåg det. Vi fortsätter. Vi tackar för oss. Tack så hemskt mycket, ha det bra. För ett tiotal år sedan så blev det en diskussion om huruvida vår nuvarande kung Carl den 16 Gustav höll på AIK eller Djurgårdens IF. Och följande uttalandet gjordes då i Kalmarposten. Visserligen föds vi Bernadotta in i Solnaklubben, men i förtroende kan jag nämna att jag håller på Djurgården. En viktig kugge i detta är vår Kai Wiestål. Kai Wiestål blev svensk mästare i fotboll 1966. Han spelade samtliga 22 matcher. Han gjorde ett av målen i seriefinalen mot Norrköping. Han gjorde 2-0 mål i 86 minuten. Och han är mannen bakom Victoriadagen på Öland. Prinsessan Sofia är ju en av grundarna till Project Playground, denna fina välgörenhetsorganisation. Och hon och prins Carl Philip var ju med i en välgörenhetsmatch som vi hade på Kaknäs tidigare i höstas. Och där deltog bland annat Kim och Isak och Jonas Olsson. Två av kungens systrar, prinsessan Birgitta och prinsessan Desiree, var medlemmar i Djurgårdens IF. Och särskilt prinsessan Birgitta utmärkte sig på ett väldigt fint sätt. För hon var nämligen med på omslaget på världens bästa tidning, nämligen tidningen Djurgårdaren. Och det var julnumret 1958. Tumba, som alltid dyker upp i olika Djurgårdssammanhang och alltid med, han var på första sidan av bildtidningen C med prinsessan Birgitta och de spelade pingis minsann. Och sedan en av antagligen vår nuvarande kungs största ungdomsminne, det var när han fick spela ishockey med Lasse Björn och Tumba. Kan det bli större? Vi vet faktiskt inte om Gustav den VI Adolfs första fru Margareta var djurgårdare eller inte, men hon gjorde en väldigt fin grej. Hon startade ett bandylag för tjejer och här ser vi när de spelar på stadion minsann. Det var väl en härlig lucka och det var allt från eran utsände hovreporter Pelle Kortsack. Vi ses imorgon igen och sen en sak till. Tiffen!